Randi Maranen. Välkommen fram. Också Randi får höra juryns motivering varför Randi Maranen konst nedre soppor och har fått stipendiet. Det där med nedre är ja. Naturens majestät så som vatten som frusit till is, pålande bäckar, gnistrande snöflingor, fjäll, hav och sjösamiskt inslag ger henne silver, då till ett nytänkande. Hon ger en ny dimension, töjer på gränserna genom sökandet av nya former och uttryckssätt med inslag av plexiglas, masur, horn och sten. I hennes silverarbeten speglas det frusna och pålande vattnets speglingar som andas andlighet. Årstidernas växlingar träder fram med karghet och exakt precision samt en mytologiskt poetiskt eftertänksamhet. Stipendiet tänker Randi använda till att experimentera och utveckla både konstformen och hitta nya kombinationer av material. Vi önskar Randi Maranen lycka till och med fortsatt skapande och engagemang och hoppas att stipendiet Jules Arcticus ska bli till nytta och glädje. Tusen.